spazio e tempo. Come cloro? Kom igen Klara! Kom igen! Hej! Det! Helt rätt, Klara, om du kör kontra där och du kommer över igen, då har du dragit till att du fått med. Kom igen Klara! Ja. Bra Klara! Jättebra kombination. Men om hon tar en basari. Ja men skitsamma, tyst nu. Bra! Bra Klara! Jättebra! Kontra där. Nej, men nu är det väl stopp. Kom igen. Kom igen, Klara. Kontra där. Det där är ju tjur. Nej, det är den. Om hon blir hade utpuffad så det är snarare den andra som ska. Ja, det är det som kan jag ner det. Man får inte putta ut sådär. And winner and the finalist. Kom igen Klara. In match category on the honor of 3-4. Bra, kom igen. Jobba så. Bra. Bra tjej nu där. Har du bara satt med det? Ja, det är next fight on number 3. This is match category number 16. Between Martin Ginnert, Portico, Mikado, and Otto Kokoro, and preparing for the second final, semi-final fight of match category number 3, Yuri Rajani and Jumala Juro, Martti Tibli, Ispana, Norway. And that fight besides who is the opponent of Sikko Kaivasa in the final fight for category under 73. Come on, Clara! Bra! Där! Hey. Ingenting. Försök höja tempot lite. Dra den i rörelse. Du är som bäst. Hey.
Vad såg du när du får där? På matchen. Men du klarar. Bra, kom igen där nu! Nu mata attackerna! Kom igen Klara! Bra ja! Mata attackerna! Kom igen Klara! Bra! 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 Mata Shido liksom. Ja, vänta. De kommer inte ge den.